Vad vi behöver är ett missbruk. Det är precis vad vi ska ha. Då sätter vi en krok i änden. Jo, ett missbruk, det blir bra. Behöver vi en stege? Ja, den hänger bakom vebon. Men bakom vebon stod en tjur. Oj. Han stod där frustande på lur. Oj, oj. Och Petson visste inte hur han skulle lura tjuren. Han stod och tänkte ett långt tag. Sen sa han lycklig: nu vet jag, jag har ett riktigt bra förslag hur vi ska lura tjuren. Vad vi behöver är en Findus, en katt som springer väldigt fort och som är van att fäkta tjurar. Det har jag faktiskt aldrig gjort, men det är aldrig sett att börja. Nej. Och fäkta tjurar har jag hört. Och får vi inget män till tårtan, då vet jag själv att det är kört. Och Petson hämtar en gardin, en lång och röd och gul och fin, och sa med pillemarisk min: nu Findus, har du chansen att kunna tävla med en tjur. Jo. Det är ett stort men trögtänkt djur. Du springer snabbt du, eller hur? Jo, med gardinen i svansen. Står en tjur. Oj. Han står den frustande på lur. Oj, oj. Och nu ett bett som faktiskt flyr. Han ska lura tjuren. Men lilla Finder springer in i hagen med en lång gardin. Ja, då går tjuren upp i spinn. Då hämtar Petson stegen. Nu har jag hämtat stegen. Trodde du det, Petson? Nej, då hade du inte fått jobbet.